Okej, då ska vi se vad Samuel har ställt till med här. Vi kan ju börja med att titta på Git-loggen. Och där ser vi då att den senaste incheckningen från Samuel var att vi förväntar oss att 2 ska returnera 2. Och tittar vi på koden här så har vi också ett testfall som säger att när vi kör funktionen FISBUS2 så ska det returnera 2. Startar vi då vårt testskript här och så kan vi ta och ändra lite i filen bara så att vi får en modifieringsflagga som triggar. Då kommer den att säga att på rad nummer 20 i FISBUS-filen så har vi ett fel. Det är när vi kör FISBUS med en 2 så förväntar vi oss en 2 tillbaka men vi fick en 1. Så då tänker jag att vi tar och rättar det här felet på absolut enklaste sätt. Vi gör en liten if statement. Skriver if number lika med 2 så ska vi ta och returnera 2. Och där gick den igenom. Så då har vi rättat detta felet genom en enkel liten rad. Då tar vi och committar in denna fixup. Så då skriver vi git commit A som är då alla filer som har förändrats i repot. Och fixup head som är den senaste incheckningen och det var ju Samuels förändring. Och då ser vi då att våran commit som vi kommer lägga till där är fixup. Och så är det då på Samuels commit. We expect that 2 should yield the result 2. Så då har vi rättat Samuels. Så då ska vi bara se till att skapa våran egna lilla test. Och det test som faller sig naturligt efter detta det är ju då att skriva FISBUS 3. Och 3 ska ju inte returnera någon siffra utan det ska ju returnera FIS. Och tittar vi då på det där var fel, då kör vi en reset på det. Git reset hard head n. Så då tog vi bort den senaste committen. Den var ju fel, jag gjorde en dubbelcommit där. Vi ska inte göra en fixup på en fixup. Utan i det här fallet så har vi lagt till vårt egna testfall. Får vi lägga till det igen. FISBUS 3. Jag ska returnera FIS. Och så gör vi en ny commit. Alla filer med ett meddelande. We expect that 3 och så måste man ha enkelfnuttar runt när man använder de här fnuttarna så blir det ett kommando som körs i och det blir ju inte bra för då kommer 3:an att bara försvinna och så kommer den köra FIS. Jag vet inte alls vad som händer i mitt system. Jag tror inte jag har någon FIS-kommando men man vet aldrig. Should yield the result. Skriver inte alls bra då. FIS och punkt enkelfnött. Så. Då har vi committat alla filerna där. Och här har jag ett antal filer som är untracked då. Det är mina projektfiler för Sublime som jag använder som editor. Men de är inte intressanta. Så. Då lämnar